Det här är en modell över Malmö, den hållbara staden. Modellen visar hur vattnet hanteras, tas upp, kommer till staden och leds ut ur staden. Malmös dricksvatten hämtas från olika platser. En del av vattnet hämtas under jorden, grundvatten. Det här vattnet har inte varit ovanför jorden på cirka 90 år. Vattnet leds i de blå vattendelningarna till Malmö. Malmö får sitt mesta vatten från Vomsjöarna och då kallas det ytvatten. Vattnet leds in till stadens vattentorn. Och till en borgs vattentorn är ett sådant vattentorn. Det är många som bor och arbetar i staden och som använder vatten. Fabrikerna använder också vatten. Du kan inte se vattnet som leds runt i staden. Det görs i vattenledningar som går under marken. Var du än är där det finns vatten i en kran, toalett eller liknande så leds vattnet dit. Vi behöver vatten att tvätta kläder i, att dricka, diska i, att bada i, att spola med och att borsta tänderna i. När vi har använt vattnet leds det bort genom avloppsrör, de röda rören. Avloppsrören går ner i marken och vidare till reningsverket. I Klagshamn finns ett reningsverk. Avloppsvattnet pumpas upp till verket för rening med hjälp av en stor Archimedes skruv. I reningsverket renas vattnet från många olika saker, men det går inte att rena det från allt. Vattnet renas från ämnen i kiss, bajs och toalettpapper. Det är därför viktigt att det som spolas ner i toaletten inte är någonting annat än just kiss, bajs och toaletten. Vattnet leds sedan vidare genom rör under marken och ut i Öresund.